Jag var sugen på en fisketur för att få komma bort från tanten. Starta snurran och drog ut mot kopparna så att det skrek i spanten. När jag kommit ut på fjärden släppte jag en öl och började pimpla strömming. Livet är att ligga still på Mysingen och rycka hela dagen. När jag såg de första periskopen kluva drickat slunga ytan, kände jag att allt mitt neutrala mot det började att flyta. Moder ubåtston och mini ubåtston och Gud vet allt som tonar upp sig. Och i närmsta ubåtston där stod en kar och skrek i megafon. Varför smäck så fritt? Kan vi ha ett chokaviar och